Du kanske vet att det kan bli barn när en tjej och en kille har samlag. Men vet du vad som händer inuti kroppen? En graviditet är när ett ägg och en spermie smälter ihop och något nytt börjar utvecklas. Så här går det till. Vi börjar med ägget. Det är inte ett fågelägg vi pratar om. Människoägget är väldigt litet. Som ett sandkorn ungefär. Tjejer föds med en massa celler som ska bli ägg. De ligger i äggstockarna, långt ner i magen. Varje månad från att du får din första mens fram till din sista mens i 50-årsåldern mognar ett ägg i någon av äggstockarna. Ägget lossnar och rör sig till äggledaren. Samtidigt gör sig livmodern redo att ta emot spermier som ska ta sig till ägget. Hos killar börjar det i 13-15-årsåldern att bilda spermier. De bildas sedan hela tiden i testiklarna som finns i pungen. Spermierna är mycket mindre än äggen, så små att de inte syns, men de är många fler. Spermierna kommer ut genom penisen tillsammans med vätska när du får utlösning. Det vanligaste sättet att bli gravid är att ha sex så att spermierna kommer in i slidan. I slidan rör sig spermierna genom livmodern fram till ägget. I äggledaren möter en av spermierna ägget och de smälter ihop. Det kallas att ägget blir befruktat. Det befruktade ägget sätter sig i livmodern. Där börjar det växa och utvecklas till ett foster. Det finns andra sätt att bli gravid än att ha sex. Det går till exempel att få hjälp att bli gravid på ett sjukhus. En läkare kan ta spermier som någon har lämnat och spruta in i livmodern med en plastspruta. Eller så kan ett ägg befruktas utanför kroppen och sen sättas in i livmodern. Det kan vara bra att veta att ingen kan bli gravid av att hångla, ha munsex eller bada i en pool. Den som är gravid brukar märka det på att mensen slutar komma. Efter några månader syns det att magen blir större. Efter ungefär 40 veckor har fostret blivit en bebis som är färdig att födas.